Ja, Maria Arnholm, du har idag inlett Folkbildningsrådets representantskapsmöte. Och då var ju en av sakerna du pratade om var ju folkbildningspropositionen. Och vilka är de viktigaste delarna i propositionen? Jag tycker det viktigaste egentligen i propositionen i sig att vi nu efter 8 år presenterar nya tankar om hur folkbildningen kan utvecklas. Och sen innehåller den ju för första gången ett eget mål för folkbildningspolitiken. Det är viktigt. Ja, och vad är det viktigaste med att det just har blivit ett eget mål för folkbildningen? Det är ett mål för folkbildningspolitiken, det är viktigt. Folkbildningen har sina egna mål, men med vår politik så tycker vi att det är viktigt att vi har ett eget mål för den egna utbildningsformen. Förut har det varit vuxenutbildningens mål som har gällt, och då har inte det omfattat unga människor till exempel, barn och unga. Så att det, nu har folkbildningen fått politiken fått ett eget mål som tar sikte just på det viktiga arbete som folkbildningen gör. Och vilka förväntningar har du som ansvarig minister på folkbildningen? Folkbildningen har ju sedan 1850-talet hjälpt människor att komma vidare och få nya chanser. Och det behövs ju mer än någonsin idag som folkbildningen fortsätter att uppfylla det. Göra det jobbet, då är jag både stolt och nöjd. Tack.